Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Meka, Cederqvist Fastigheter, Actic och Västervik Framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Och då är vi redo att sätta igång den här matchen. Västervik gästas av Kristianstad där den här fredagkvällen. Mållöst, men buljande. Och spelet flyter. Och titta här, kan han få tillbaka pucken? Vilket läge! Vard klarar Lindström som är Linköpings fostrad. Ullman. Ja, titta på detta. Vilket läge som dyker upp. Det är 2-3 returer för Gistet att hantera, men han klarar samtliga. Herman Hansson, första mål till Hockeyallsvenskan alltså i segern senast mot AIK. Nyström, då går det snabbt. Erik Nyström, Joel Gistet. Fredrik Hansson. Micke Tinak, Pappila väntar på blå linjen. Micke Tinak till Pappila och styrning i mål! Här kommer Daniel Andersson med 1-0-målet för Kristianstad. Och målet kommer i powerplay. Nyström i den bortre delen. Krieger med pucken. Det där är vackert. Vinner på blå linjen. Bra spel! Gistet klarar. Hansson. Jensen, bra gjort av Berzelius. Fredrik Hansson får det lite yta, bra passning! Och Andersson söker sitt andra, men det där är ju en riktigt bra plockhandsräddning ifrån Samuel Ward. Heikkinen finns centralt, vill ha pucken, har väntat länge här, 19-åringen. Och det här är vackert, kommer 2-0! Det gör det inte, vilket läge för Bondesson. Gustafsson. Och Wenghult har skottläge! Ja, det är väl danskt block ifrån Jensen. Sundin. Vilket läge för Wenghult. Ja, titta här! Gistet klarar. Vilket läge för Nowick. Och Johansson gör han sitt tredje mål för säsongen. Johansson! Han klarar Jensen! Det var Micke Tinak som fick motta den. Herman Hansson. Här Sjögren, Sjögren, Sjögren! Vard som klarar. Ja, vilken räddning. Han ville kanske bara ut pucken, men ja, det blev lite spännande. Vilman Borvik då mot det tomma målet. Kristianstad kommer att ta lagets första borta seger i Hockeyallsvenskan någonsin. Gustav Vilman Borvik som försäkrar det i och med att han lägger in pucken då i tom kasse. Och där är saken klar. Kristianstad borta besegrar Västervik med 2-0. Andra raka segern för nykomlingen Kristianstad som nu dessutom då vunnit på borta is i den här ligan.